Idag ska vi leta efter snö. Elsas snöhjärt börjar i skogen. Helt ödelagt. Vi hittar ingenting. Hoppas det finns snö. Eftersom Elsa inte kunde hitta någon snö i skogen åkte vi till Smögen. What? Snö! Det var en 100-lapp. Men fan vill ha det. Det blev en bra vinter ändå. Även fast tomten fastnade i leran.